Hej och välkomna till Läsarmakanalen, det är Sion här och med mig har jag The Steeler Into Guy och vi är här i Terraria igen med episod 23 på min sida. Typ 20 på min. Och nu är det natt alldeles strax här så vi tänkte spana den sista av de tre mech-bossarna. Ja, jag tror jag har hittat varför vi har olika episodnummer. Aha. Det är nog för att jag har förlorat vissa avsnitt. Oj. Så det är nog därför som... Nu är det natt. Som det har blivit som... Åh, scheisse. Scheisse. Där kommer scheisse. Den. Wow! Åh, fan vad bär det. Nej! Varför? Den ändrar av sig själv. Den ändrar av sig själv, jag lovar, jag gör inte det. Nej. Kom tillbaka snabbt bara. Ja, det är det här. Nice. Huvudet, om du dödar man huvudet så dör hela grejen, sen kan man döda armarna också. Oh, separat. Don't you try, jag höll på att göra det igen. Oh, nice defense reduction. Yeah. Men varför? Varför byter den? Klickar du på siffrorna eller scrollar du? Nej, jag gör inget av det. Nej. Man kan säga lock hotbar kan man göra. Ja, det vill jag göra. Det ja. Vill jag göra. Så jäkla mycket. Där är den! Där ja, är den! Wow! Oh shit! Hans huvud han spinner. Han pekar finger. Då blir han... Ja, det kanske han också gör. Då slaktar han den. Kolla! Han bara, fuck you! Kolla! Ja, ja, där. Ja, jag ser. Finger. Den sågan av bomben. Ja. Kul! Ja. Hallå, kom ner med dig. Åh gud, jag ser inte vad jag skjuter. Nu behöver jag den här mannen. Ja. Så. Vart är han? Han är här uppe. Fightas inte så högt. Där är han. Motherfucker. Åh oh, nej, han snurrar. Bort, it's fine. Bort. Det är bra att vi har en plattform nu för att de här bomberna skjuter ner kommer inte träffa oss. Ja, precis. De lär hit träffa en mark. För att sprängas. Ja. Den där sågen han har där som hand ser ut som att han pekar fingret. Det är så jävla roligt. Ja. Efter det här då ska vi tillbaka till djungeln, vet du. Ja, nej, ja. Vad ska vi göra där då? Döda nya bossar. Oh god, okej. Okay. Kom du ihåg när jag sa att man skulle lysa upp hela djungeln? Oh, yeah. Ja, ja. Mm. Det. Kom igen då. I see. Oh shit. Jag dödens. Inte, jag får bestämma. Va? Där. Oh shit. Perfekt. We did it. Hila och så dödar vi Mechanical Worm igen. Du, jag har 51 liv. Oh shit, men healar då. Gå till nursen eller någonting så att jag... Okej. Okay. Jag fick 30 halv... Eller jag har 30 halv bar i alla fall. Sen hade jag nog 7 innan också. Okej, nu kan jag nog klara mig. Sen fick jag soul off någonting. Fright. Ja. Fright, coolt. Kör vi en till boss. Yes. Den här vill jag köra spjutet på. Tror jag. Jag vet inte hur... Jag tror den är grym. Eller har den där istället. Oh shit. Man ska inte byta accessories när man fightas. Ja, crap. Överlev bara. Ja. Nu tar jag den här jacken istället. Ja. Pistolen. Ta hjärtat. Ta hjärtat. Ta hjärtat. Håll så igenom. Jäkla många såna här probes där. Jag måste döda. Ja. De ska, det är de som skadar mest. Åh, dö inte. Nej. Oh shit, jag håller på det. Ja. Åh, oh, där kommer han. Wow, what the... Jag har inte tid för er. Fuck off. Oh yes. Okej. Okay. Jag ska testa den här. Den här borde skada otroligt mycket på en. För den här skadar allting som man går igenom, liksom. Ja. Så jag borde inte använda både pistol och svärd, men... Ja. De här probesen är så dryga annars. Mm. Oh shit. Oh, well. Det är så typiskt mig. Oh shit. Jag dör så jävla mycket. Jag har ju mer range så jag kan ju liksom backa ifrån striden. Mm. Medan du behöver vara hyfsat nära. Ja. Dör oh, inte. Shit. Han flög rakt igenom mig. Okej, okay. Golden shower it is.
Ja, den sänker ju defensen och allting, så det är nog bra. Ja. Den är bäst här. Minishaken skadar typ 9 eller någonting på den här, och nu skadar jag typ 60 och 50. Så det är en stor skillnad. Ja. Oh, that damage. Look at this shit. Oh shit. Nej! Vänta, nej! Oh god. Oh gud. Eviscerated. Oh. Vad är det? Jag vet inte. Hon såg att jag blev eviscerated. Ja, men trevligt då. Ja, där dog jag. Ja, när jag var död. Lol. Det är många hörlor bara. Japp, nu kan jag också göra ett set. Sweet. Fast vi vill döda en till boss. Ska vi ta en till mask? Jag tyckte nästan skeleton var lättare. Vi har inget skeleton, vi har bara masken kvar. Och ett öga har vi också. Ja. Jag tycker vi tar... Nej, vi tar masken. Okay. Den är cool. Ja. Vänta, jag måste... Nej. Oh shit! Ah! Wow, vilken... Det där var ett av hans bästa move han har gjort, tror jag. Ja. Look at that shit. Perfect aligned, liksom. Den där, ja, precis. För om vi ska kunna gå till djungeln, då måste vi... Då vill vi kanske mina det som finns där också. Och då behöver vi en pickaxe. En ny pickaxe? Ja, en ny pickaxe. Som man får av Hollow Bars. Oh shit. Snapped in half. Oj jävlar, det lät inte bekvämt. Nej, jäklar vad det lät äckligt. Ja. Okej. Igen, som vanligt så är det jag som... Jag har ju 2 stycken regen accessories också. Okej. Okay. Så... I see. Jag har ju inget sånt där. Nej. Det är för jag säger att jag ska skippa äglet. Ja, jag har gjort det. Ja, okej, okay, nice. Jag har ingen äglet. Bra. För jag brukar, det är en ganska bra grej med Terraria, att när man fightar bossar, då har man ett visst sätt av accessories, och när man typ sådär gör annat kan man använda andra. Okej. Okay. För nu har inte jag skorna på mig heller, så jag går jättelångsamt. Men jag behöver inte gå långsamt, eller gå snabbt, så att jag ska bara vara här liksom. I see. Ja, det är smart. Ja. Okej. Okay. Kom igen, spawna igen nu då. Åh, vad fan det nu heter? Sån här shooting star. Fallen star. Träffade en sån här probe. Oh, nice. Alltså, jag vet inte. Det ska inte... Det känns inte som det händer så ofta. Nej, det händer inte ofta och det skadar jättemycket på dem. Ja, den dog direkt. Ja. Jag har sett det typ en gång i den här serien, det var någon zombie, något öga och sådär som dog. Ja, cool. Det är skönt när det händer. Ja. Ja, oh, nice. Yeah. Twitter, var tyst. Twitter! Please. Så, nu är vi klara med de där bossarna, nu går vi och... Sweet. Fixar lite armor och grejer. Ja, just det. Mm. Så vi behöver en ny pickaxe också. Ja, det är det pickaxe. Jag ska fixa nu. Tänkte jag. Vi behöver nya vingar också. Behöver vi det? Japp. De här är de sämsta vingarna i spelet. What? Ja. Jag tycker de är jättebra. Det finns andra vingar som kan flyga liksom typ 3 gånger så högt och grejer. Wow! Ja, då måste vi fixa nya vingar. Jag vet. Fast jag gillar hur de här ser ut. Jo, visst. De är snygga. Det finns typ eldvingar och skit, det är ganska snyggt det också. Oh, okej. Okay. Ja. Okej, okay, vad är det jag ska ha för vapen? Jag tänker nästan dina änglavingar kanske passar mitt armor set bättre. Jo, faktiskt. Och dina demon kanske svarta min, eller passar min svarta tröja. Svarta min bäst. Svarta min, jag bara, Ja, kanske det. Vad ska jag ha? Ska jag ha range eller ska jag ha melee? Range. Range, ja. Range. Range, såklart. Sådär, ja. Jag kan tänka mig hur svårt det där hade varit utan allt det här armen. Ja. I mean, jag hade ju inte den här armen när vi först körde den. Nej, det var svårt. Då var vi körda hela tiden. Riktigt så. Svårt. Vad är det här? Vad är det? Det här! Va? Ja, en trofé. Wall of Flesh-trofé.
Åh, oh, vad äckligt. Jag vet. Alla bossar har en chans att droppa en trofé, så då ja. Gjorde den det, så la jag upp den där på väggen. Fint, fint va? Ja, den ser verkligen vidrig ut. Ja. Eller kolla vad man behöver för att göra den där jäkla... Vad är guide-jäken där, är han? Hur? Man behöver man 20 för att göra en pickaxe, då kommer jag strypa dig. Okej, okay, förlåt. Man behöver 18, yes, vi har råd. Okay, ja. Då går jag tillbaka och gör den. Yeah. Jag har bara råd med en, men alltså, jag tror inte vi behöver någon mer för att... Ja. Vi måste hålla ihop i djungeln, så det finns ingen chans att vi kommer kunna mina tillsammans, eller enskilt. Enskilt, nej. Men vingarna då? Jag blev väldigt just intresserad det. Av dem. Vi måste döda flera vivern. Ah, oh, yeah. Jag går upp och dels kollar. Det. Och sen när vi har specialsaker. En av var man kan döda med fladdermössna i helvetet. Ja. Och då droppar den eldvingar, alltså en eldvingedel kan man väl säga. Okej. Okay. Coolt. Ja, det är riktigt coolt. Vi har lite sort of flight här nere, så jag tänker kolla vad man kan göra för vingar. Mm. Crafting. Jag ska ta och flyga till en av... Jag tar inte den här mushroomön. Ja, nej. För den spanar inte längre där. Nej, jag märkte det förut. Ja. Och det finns... Det finns benvingar. Oh, sen måste jag fixa det där med settings och lock. Ja, just det, ja, lock. Det är locket där precis bredvid. Hotbar unlocked. Precis, vid hotbaren till vänster om hotbaren så ser du att det är en gult lås där. Ja, det får jag kolla sen. Wow, jag kunde sväva ända till andra trädet. Oj, tredje jäklar. Trädet. Wow. Om jag tar för mig fel. Batwings, B-wings, tattered fairy wings, spooky wings, ghost wings och beetle wings och hoverboard. Scheiße. Tyvärr så tror jag inte vi kan göra någon av dem nu. Nej. För vi har inte med alla specialfjädrarna. Nej. Så jag tror vi hoppar över dem för tillfället. Ja, när jag ska ta och gå till den här wyvernen. Ja, gör det. Och så ska jag försöka spöa den. Gör det. Ja, det kan jag definitivt göra. Ja, jag nu spöra. Kommer det ju slakta han totalt. Ja. Jag tänkte jag hade hyfsat lätt att ta den förut. Ja. Utan allt det här. Nej, till och med innan jag hade vingarna. Ja, jo, precis. Men vart är det? Shit. Det finns ett rep, vänta, nu gick det åt fel håll. Men alltså, det finns en ö till vänster. Och den är precis vid dungeon. Ja. Till höger finns det liksom tre öar, fyra öar. Ja, precis. Och en är jättenära den vi var vid. Ja, jag vet. Så jag går dit, ja, så kan du vara där. Jag gör det, jag går här. Ja. Jag tror att det är så dubbelt så stor chans att den spanar om vi är på olika öar. Ja. Science. The science show. Ja. Oj. Åh, oh, så nice med vingarna. Visst. Så kommer det bara bli bättre. Jag tar det här också. Oj. Så det blev mycket bossigt idag. Och så... Jaha, gud ja. Och lite overworld saker också. Ja. Eller gud, ja. Det var ju overworld, men... Ja, you know what I mean. Ja, och nästa episod blir väl djungeln i så fall då? Ja, tror jag. Tror. Ja, det borde bli det. Spoilers. Okej, okay, här är den. Spoiler! Nice. Jag ska bara hacka ner hela min farm här uppe. För jag kommer behöva så mycket. Jag kommer behöva till 500 av glowing mushrooms eller något sånt där skit. Ja. Så, ja. Så, nu är jag här. Nice. Yeah! Nu väntar jag bara på att den ska spana. Ja. Åh, nu. Va? Hoppa. Och så flyga nu. Ja, oh, just. Fan, vad nice. Gud, vad mycket svampar. Det var en bra farm jag gjort det här. Ja. Hur mycket har jag? Ser inte hur mycket jag har. Men... Har väldigt mycket ja, där ja. Hotbar locked. Ja, vad skönt. Ja, funkar det nu eller? Ja. Ja, vad bra. Åh, jag fick feather. Ska vi ha såna? Nej.
Vad för fäder fick du? Fäder. Ja, ja. Annars kan harpies, som är harpies, de kan också droppa så här harpy wing, tror jag det heter. Den kan man göra en bra ving av också. Bra vingar? Ja, bättre vingar i alla fall. Ja, sweet. What? Här. Här är jag. Hej. Dumbasses. Nu gör vi andra ön. Ja. Yeah. Kom igen, den här var högt upp. Wow! Harpy banner. Oh, okej, okay, jag trodde det var harpy. Ja, jag trodde det också. Tusen. Jag blev lite excited. Okej. Okay. Det här är ganska coolt. Det jag är då. Jag vet inte hur högt upp du är, men jag är i rymden på ön liksom. Ja, nu är jag i rymden. Ja. Om du är högt jag kan flyga. Okej, inte så högt. Ja, där är jag, titta. Jag var vid toppen av världen. Ja. Det är så nice, jag behöver, så nice att flyga här uppe för man liksom... Man bara svävar. Svävar. Ja. Det är så nice. Jäkla viven, kom igen. Ja, precis, spåna. Den har inte spånat för dig, antar jag. Nope. Ja. Hur ser det ut för dig? Du har startat tiden, va? Ja. Vad är den på? 16 minuter. Ah, okej, okay, nice. Det var bra, vi snabbt vi dödade de här fienderna. Jaha. Kommer förmodligen behöva döda dem flera gånger också. Ja. För Hollow Bars är ganska bra. Mm. Man behöver typ blanda dem med någonting sen också för att få ett grymt svärd. Mm. Viven! Ja. Please. God damn it. Ah. Spanar den? Nej. Nej. Jag dödade en harpy på ett skott. Oh, nice. Om inte vad jag har sett bonus nu när jag har den här dagen. 25% chans att inte konsumera ammunition. Jäklar, ja, 25%, cool. Det är ju riktigt nice. Ja. Ah, nu spanar den. Ja, bra. Sen en massa critical chance, movement speed, critical chance, nice. Ja, oh, sista där var lite skott. Åh, oh, vad bra. Kan ni komma till mig nu, tycker jag? Jag? Nej. Jag tänkte. Viven. Solo flight. Hittade vi templet förra? Just det, vi hittade templet. Nice. Där är den. Åh, jag vill ha de där vingarna. Vilka vingar? Är den här harpyn, när man dödar dem så tappar de sina vingar typ. Ja, det är de vingarna man kan göra. Ja. Fett coolt. Ja. Så jag vill ha såhär typ ghostvingar eller någonting. Ja. De ska du ha förresten, för ja. Ja. Det ja. Passar dig bäst. Yay. Och jag fick en sån här giant harpy feather. Ja, är det en sån här vi behöver? Ja, som vi kan. Nu kan vi göra bättre vingar. Ja. Fett coolt. Ja, visst. Men, bara en av oss kan ha den. Men. Kom tillbaka efter reklampausen. Ja, precis. Oi. Men, det kommer med aviven. Ja, nice. Det kan inte spåna fler wyvern så. Nej. Och, den dog ja, nu här. Då får jag. Hur många fick du flight? En. Nej, 10. 10, ja, vad bra, jag fick 8. Hahaha. Vänta, för att tala fjädrar behöver man inte. Vart är du? Motherfucker. Där uppe i luften. Lite mer vatten kanske? Vatten. Jag vill ha vatten. Kolsyrat vatten. Kolsyrat vatten. Kan man göra? Nej, okej. Undrar vad är nästa steg? Nu har jag en mega shark. Undrar vilken som är nästa. Vill jag kolla upp vad du ska för magic items nu? Ja, just det. Ja, jag har ingen aning. Nej, jag måste kolla på vilken nästan. För jag kommer inte ihåg vad du ska ha nu. Ja, nej. Alltså jag menar den här Unholy Trident är rätt så jäkla OP. Jo, visst. Nej, min 89 skada är inte helt fel. Nej.
Nej. Och så kan man krytta med det. Man kommer upp i 198 skada typ. Ja. Wee. Har du dödat Wyvern? Ja, en gång jag dödade den, ja. Oh, ja. Mm. Jag försöker få den där giant feather. Hur ser den ut? Det är så Wyvern här. Den ser ut som vanliga fjädrar fast den är lite större och så är den så här. Istället för att den lutar åt sidan så är den rak liksom. Ja, coolt. Ja. Nu har jag dödat Wyvern här också. Ja, shit. Det gick fort för dig. Ja. Da. Och, jag tror vi ska kalla det här ett avsnitt. Ja, kan vi väl göra. Och ni vet vad som kommer i nästa episod. Då blir djungeln. Var redo för det. Missa inte nästa episod. Ja, i alla fall. Jag har varit Simon och med mig har haft Vestido Intruguy som är på en annan flygande ö än jag är. Lämna gärna lite feedback i kommentarerna och en like skulle också vara jättefint. Så vi tackar för oss. Vi ses i nästa episod. Hej då. Hej då.